vind drog in över mig. När allt stod still så svalkades jag. Alex! När världen brann drogs rånarluvan ner över min svala panna. Jag minns. Jag såg Alex. Jag kände mig som en skulptur doppad i iskallt vatten. Alex! Minutiöst uthuggen. Perfekt i alla delar. Iskall. Brinnande varm i hjärtat. Jag var så lugn i den världen. Jag räknade bara istappar. När istapparna var slut fanns bara jag och Alex. En kyss för varje en krona. Jag är så hungrig. Jag orkar inte simma upp till ytan. Så mycket. Men jag vet inte var hon är.